Och här då. Ja, kom. Här kan du gå. Ja, jag vill bara inte gå iväg till skylten. Ja. Går vi över här? Ja. Filma överallt. Yes. Det blir jättebra Tom. Yes. Kom vi med allt. Ska jag filma det också? Nej. Nej, okej. Du vill inte vara med? Nej. Inte ens säga hej till publiken? De hör det. Okej. Kolla vad snyggt. Kolla hur bra det blir. Räcker det?